Ja, vi ska ju börja räkna med polynom här också, så då ska vi bara repetera lite och kolla på lite nytt. Här har vi ett polynom, 3x kvadrat plus 2x minus 7 plus x kvadrat minus 4x plus 8. Vi har summa differens och vi har bara positiva heltal som exponenter, så alltså har vi ett polynom. När man jobbar med polynom så kan man jobba med förenkling. Och då är det precis som vanligt. Man förenklar x i kvadrattermer för sig, x-termer för sig, konstanttermer för sig. Har man x i kubik, alltså x på 3, så är det de termerna för sig. Och när man förenklar, identifiera vad har jag x i kvadrat. Där och där. Se till så att ni har rätt tecken med er nu. Det är ju det som är framför som gäller. Så 3x i kvadrat plus x i kvadrat. Det är samma sak som 4x i kvadrat. Och sen tar vi x-termerna. Plus 2x minus 4x. 2x minus 4x, det är samma sak som minus 2x. Sist men inte minst, konstanttermer. Minus 7 plus 8. Jag har skrivit tvärtom för att jag tycker att det ser lättare ut. Och då får vi 1. Och sen får man ju sätta ihop alltihopa till, vi har 4 positiva x i kvadrat. Och 2 negativa x och plus 1. Så vi har så förenklat. Och så får vi det här på slutet. Mm. Så vanlig förenkling helt enkelt. Vi kommer jobba mycket med parenteser, multiplicera in en faktor i en parentes, så bara snabb repetition. Vi har en faktor som ska multipliceras in här. 3 ska multipliceras in i parentesen. Och då är det ju så, 3 en gång i varje term i parentesen. Och behåll gärna parentesen om vi har minus här framför. Och vi får ju 3 gånger x, man får gärna behålla parentesen ändå, plus 3 gånger 2. Och det här är samma sak som 3x plus 6. Mm. Vi tar ett exempel till. Då har vi istället x som faktor att multiplicera in. Vi har 3x plus 4 i parentesen. Vi multiplicerar x med båda. Får då x gånger 3x plus x gånger 4. Och då får vi x gånger 3x som är 3x i kvadrat plus 4x. Mm. Vi ska nu kolla på någonting nytt och det är hur man multiplicerar två parenteser med varandra. Vi har alltså x minus 3 parentes multiplicerat med x plus 2. Och här är ju ett osynligt gångertecken som vi inte skriver ut i matematiken, men det finns där. Och när man multiplicerar två parenteser så ska varje term i den ena parentesen multipliceras med varje term i den andra parentesen. Och då för att få ett system i det hela så tar jag första termen i första parentesen, multiplicerar med första i andra parentesen och andra i andra parentesen som steg 1. X gånger x blir det första. Och sen x gånger 2. X gånger 2. Och nu är jag klar. Det här är första steget. Och det här är andra steget. Alltså multiplicerar första här med första där. Första där med andra där. Hopp. Vi går vidare. Nu är det den här tur. Minus 3 ska multipliceras med x. Och minus 3 ska multipliceras med 2.
1, 2 och sen tar vi steg 3 och steg 4. Steg 3 då, minus 3 gånger x, då blir det ju plus och sen är det en minus 3 här. Så jag sätter minus 3 gånger x. Och sen har vi minus 3 gånger 2 plus, och så fort man har minustecken, använd parentes, minus 3 gånger 2. Så. Så är det de fyra stegen för att multiplicera ihop parenteser. Och nu ska vi se vad det här blir då. X gånger x, det är ju x i kvadrat. Plus 2 gånger x, 2x. Minus 3 gånger x, minus 3x. Och plus och minus blir minus. Så minus 3x. Och sen har vi minus 2, eller minus 3 gånger 2, det är minus 6. Plus minus blir minus, så minus 6. Så här har vi utvecklat, multiplicerat de här två parenteserna med varandra. Här har vi resultatet. Och här kan vi faktiskt förenkla lite granna. Och det är ju x-term här och x-term där, det är därför vi kan göra detta. Så x i kvadrat plus 2x minus 3x, det är ju minus x minus 6. Så där ser det faktiskt ytterligare lite bättre ut. Det var lite repetition och lite nytt.